Välkommen till ett nytt koncept här på LaxTons YouTube-kanal som vi kallar för LaxTon tillbaka. Och vad är då det? Jo, vi åker tillbaka till de utredningarna som vi har haft och lyfter upp och highlightar en del av de kommentarer. Frågor ni har haft, att vad är det vi ser här borta bakom pelan till exempel. Mm. Vi kommer prata om vad vi kände när vi var på stället. Ja, första gången vi var där, hur känslan var, lukten och vad som. Så helt enkelt tillbaka till alltså utredningen. Ja. Och är det så att ni gillar paranormala spök-content, så se till att prenumerera på vår kanal och glöm inte den här ringklockan så får ni notiser så fort vi släpper någonting på kanalen. Första avsnittet. Ja, vi ska alltså tillbaka till The Conjuring House. Och det här var ju väldigt speciellt. Det här är ju en grej som vi har haft på vår bucket list. Tänk att få åka till The Conjuring House där det blivit filmer om och vad folk har upplevt och där Ed och Lorraine Warren har varit. Mm. Gå i deras fotspår. Wow. Verkligen. Vi åkte dit. Vi hade en direkt en spökjakt, men vi gjorde också en utredning därifrån. Mm. Och det är ju utredning vi ska titta på och som sagt gå igenom en del av de kommentarer som ni har skickat in och se lite grann. Men vad har ni lyckats se? För ibland missar man ju saker när man sitter och utreder. Det vet, eller man sitter och analyserar, det vet ja, du. Precis. Och ni är ju väldigt, väldigt duktiga på just det här med att skriva en tidskod och frågesätta. Vad var det där bakom? Vad är det här? Jag tänker vi tar några sådana och så går tillbaka till den här utredningen och så tittar vi. Finns det någonting där eller finns det en logisk förklaring? Så jag tycker vi bara kollar. Så jag tänker så här, har vi en kommentar så kommer ni få se den längst ner här. Så jag tänker att första kommentaren kommer komma alldeles strax. Där har vi den. Och det står ju, är det bara jag eller är det inte ett ansikte till höger om pelaren i minut 44-42 som är inskickad av Axel VD 50OX? Ja. Ja, det är en lite speciellt namn. Ja, snyggt. Tack för den kommentaren. Mm. Och vi får väl kolla Niklas. Mm. Minut 44-42 in i utredningen Conjuring. Hur ser det ut där? Vi får se. Då ska vi se, och här har vi då, bara för att vi ska förstå vad vi är nere i källaren. Vi är i källaren, ja. Och vi har Johanna framför här. Just det. Hon står och tittar ett speciellt håll mot alla de här rören och allting som finns där inne. Vi har en flux på golvet, säger jag. Jag tror det är en Hello Welcome som ligger här. En rörelsedäckare här på golvet också, vart jag pekar med pilen. Mm. Men vi spelar upp här, och så ska vi nog försöka foka på en pelare bakom Johanna här sen. Ska vi se om vi får se. Så där. Ja, där bakom. Precis, jag går tillbaka lite grann. Ser ögonen? Just det. Och näsan. Det är lite grann vad folk har sett. Är det inte ett ansikte som är? Bakom där, precis. Precis. Första reaktionen att titta på det här. Jag kan förstå mycket väl att man säger att det kan vara ett ansikte där. Ja. Men det är ju IR ljus här nu. Det är IR ljus, absolut. Som det är filmat i. Och då ser man ju en del reflektioner som kan bli av IR-et och där bakom, vad jag tror, så är det en reflektion. Det är en reflektion, och vi vet ju om att det finns mycket rör. Vi går ut här lite till, så ser man här också, här blir det fortfarande ett rör. Det är mycket möjligt man kan tänka att det är ett ansikt också. Det är ju det här när du får två ögon, du ser ju här i mörkret. Det är kanske det klassiska där, man får två ögon och till och med nästan som en näsa. Mm. Som ett halvt ansikte som står stirrar mot den. Och det, ja. Men du ser också på Johannas ögon när ljuset träffar hur hon lyser upp. Och man kan tänka sig att det är någonting som står och tittar där. Men det är tyvärr en logisk förklaring, är att det är rör, det är doser, eldoser, allting finns åt det här hållet. Vi var ju lite att hålla oss borta från det där. Mm. För det var ju hela tiden, det är ju ett aktivt hus, det ska ju värmas, det ska göra det här. Mycket av det låg åt det här hållet, så vi stannade oftast här borta. Just det. Och höll oss till den andra delen av den här byggnaden. Mm. Källan som sådan, vi upplevde ganska mycket där nere. Alltså man kände, det var ju en speciell känsla. Vi kände ju till det här med den förra ägaren som gick ner och då fick strykningar på ryggen av den här kvinnan. Precis. Vi hade det här, det man kallar för, vad hette hon som var en liten ritad? Vad var det nu? Hon som var The Crooked Lady. The Crooked Lady. Det var ju bara det, och sen den där lilla skissen på den här byrån. Man såg som en sån här barnritning, va? Det var lite obehagligt. Ja, precis. Och den vet man ju inte heller när den har dykt upp. Alltså, jag tror den har kanske kommit på scenen då och någon har ritat dit den. Men är det något av barnen som bodde där som har ritat den, så är det ju väldigt, väldigt intressant. Mm. Men om vi går tillbaka till, som vi såg nu det här med klippet med Johanna när vi står där.
Vi gick inte längre, för det var ju där han kände det. Mm. I den här korridoren, och det är där hon hade kommit gående också. Det är därför vi hade rörelsedäckan pekande åt det hållet. Just det. Ifall hon skulle komma in. Mm. Vi fick ju med från källan en vissling under en... det är egentligen innan vi startade utredningen, så är vi nere i källan. Då har vi någon som visslar där väldigt tydligt. Mm. Så att det var ett visst obehag. Plus, ska jag säga, Viktor, kameramannen, hörde ju också någon form av speldosa. Speldosa. Eller leksak som gick igång där. Och han hörde ju också när vi sa hallå, hello. Och så hörde han en kvinna som svarade tillbaka. Hello. Just det. Och det är ett jättehäftigt ställe där. Mm. Alltså vi är ju på en unik mark, en historisk mark där det byggs filmer och det skrivs böcker om den här platsen. Det gör det ganska speciellt att få stå där. Mm. Och alla de här små grejerna vi fick tycker jag är ganska starka grejer när man jämför i helheten. För det var en kvinna som svarade oss. Var det Crooked Lady som svarade hello tillbaka? För det var ett hello. Just det. Jag håller med, det var en speciell källare. Sen har vi bara tagit lite allmänt om The Conjuring-huset. Vi har ju pratat om det i poddavsnitt. Mm. Kanske att det är ett väldigt hypat ställe. Mm. Det var ju ett stort kontrakt som fick skrivas på. Det var security som var som Fort Knox nästan man ska gå in där. Ja, för att komma in på själva området. Men det kom ju också med en liten bitter eftersmak kan man väl säga där. Att vi inte fick tillgång till allt det som man eventuellt skulle kunna få göra den här knacksessionen. Som det debatteras jättemycket om just nu faktiskt. Om det är riktigt eller inte. Ja. Och det är ju nu påstående att den här, heter han Cody? Vad heter han som har, nu har jag glömt namnet på han. Han som står tillsammans och håller i händerna. Ja, jag kommer inte ihåg heller namnet på dem nu. Men... Att han kan dra sina leder ur led. Jaha, så det är han som poppar? Att de poppar dem. Jaha. Och då finns det flera videos där man ser det här, hur han rör och då på det sättet orsakar de här knackljuden. Om det är så eller inte, ingen aning. Man hoppas ju inte det självklart, men det är många videos om det. Ja, men precis. Och grejen är så här, vi hörde inga knackljud. Nej. Vi fick inga sådana svar, men vi fokuserade inte på det heller för vi visste inte om dem när vi åkte dit. Utan vi fick det av er sen, provade de här knacksektionerna. Nej, för de här två personerna som våra guider, de bara lämnade oss. Mm. De gick ut därifrån och sa, säg till när ni ska låsas så kommer vi hit och låsa det. För våran del blev det också lite grann så här att, varför får inte vi den här? Nej. Jag har en liten teori, men det är också så här, när jag såg och pratade med den här dottern där, hon är ju dotter till en av de större Ghost Hunters. Mm. Och jag sa att vi har dem som förebilder. Att vi kommer noggrant gå igenom hela huset. Kanske skrämde dem. Kanske det, för att det är ju... Men det som också är intressant om man tittar på det är att andra team har också varit där. Mm. Sam & Kobe var där och fler också har fått de här knacksessionerna. Det är amerikanska team. Det var ett svenskt team och det kanske är lite svårare att få fram information om just oss. Ja. Kan det vara. Det är mycket mer. Men som sagt, vi vet inte. Men stället i sig, om man nu bortser från allt det och tänker på historiken. För det var därför vi var där. Ja, absolut. Familjen Perron och allt det de hade upplevt. Så är det ju ett spännande ställe. Mm. Men vi säger tack till du som skickade in den där tidskoden. Ja, ja, precis. Och jag älskar när ni sitter och fortsätter. Fortsätt skriv och kommentarer på alla klippen. Så kanske ni tar med er någon av de här. För vi har ju massa utredningar vi ska gå igenom. Oj, oj. Det här är bara starten. Mm. Och så analyserar vi tillsammans som vi gör nu. Och berättar också känslan hur det var. Och bara sätta foten innanför den här dörren för första gången. Och tankarna kring det hela som vi gör nu. Mm. Ska vi ta en till kommentar? Vi kör en till kommentar och se vad nästa fråga är. Då kan jag ta den. Det är linda.almgren9099 som har skrivit in. Och har ni sett figuren i fönstret till höger om luftkonditioneringen? Tidskoden är då 4711 in i utredningen. Mm. Ska vi kolla på den? Vi kollar. Och vi ser ju här direkt, vi är nog i biblioteket just nu. Det är Viktors kamera. Och stoppar vi här, där har vi luftkonditioneringen. Ja. Och den enda figur jag kan tänka mig att de tänker, det är den här figuren. Annabelle-dockan där. Det är en Annabelle-docka i ett skåp här. Mm. Och det här gör ju då att det finns bara en logisk förklaring till det hela. Det är att det är ju en docka. De hade en Annabelle-docka i typ samma skåp som det finns på det här Annabelle-museet. Med samma text. Men det låg lite pengar och sådana grejer de hade tryckt in däremellan. Jag kan inte se någon annan figur. Kan du se det om höger om? Nej, jag försöker titta om det skulle vara någonting. Ser du någonting annat? Ja. Nej, alltså det är den man ser ögonen på den här Annabelle-dockan också. Och det är väl återigen det där som man tyckte var lite märkligt när man gick in i det här huset. Det var just det att det var
saker som egentligen inte hör till huset. Vi hade Annabelle-dockan, vi hade lite miniatyr av Robert the Doll. Ja, men sånt som man kände att, men varför har ni stoppat in allt det här i det här huset? Ja, precis. Det hade räckt med huset. Ja, och jag tänker det är också så här, måste man piffa till det så? Behövs det? Mm. Alltså tänk dig på historiken där. Men då ska vi också ha i åtanke att huset vill ju inte associeras med filmen. Mm. Det är ju också väldigt, väldigt skumt. Så, det är så när vi kommer dit så är kontrasten så jävla konstiga. Mm. Först och främst får du inte göra så här, du får inte göra så här, du får inte göra så här, du får inte göra så här. Sen när du har spelat in ska vi se allt material, vi ska gå igenom alltihop och godkänna det. Alltså det är så långa processer. Istället för att vi kommer dit och fokuserar på en utredning så hamnar vi lite i en bur. Ja. Vi fick inte gå utanför de här ramarna. Och det var lite jobbigt tyckte jag. Ja. Och så kommer man in och så är det dekorerat med, jaha, det är väl Robert the Doll, där är vi Annabelle. Jaha, vad gör de här? Ja, men Ouija-filt, alltså allt det här som man stoppat in i huset för att göra det lite mer som ett skräckhus eller ett spökhus. Och jag tycker det behövs inte. Absolut inte. Det tar för utredare som oss så tar det ju bort lite grann istället här. Men vänta nu, nu har de ju lagt till någonting i det här huset som har ingenting. Hade det varit att det hade varit, låt säga att det hade varit ett föremål som är att ha en historisk betydelse, att folk har upplevt att den här flyttar på sig, att det här är inte i huset. Men det, de här föremålen hade ju inte det. Nej. De är dit för att piffa upp stället. Utanför var det också ett skelett som hängde på något staket och lite sånt där som, ja, det tar bort lite grann, men det är kanske så det är i USA på de här ställena. Ja, men det kan man också säga. Vi har ju varit på, inte kanske andra ställen, men vi var på ett speciellt museum och där sprang vi också och jagades av clowner. Där det finns hemsökta föremål. Alltså det blev också sen kontrasten att vänta nu, det är hemsökta föremål. Mm. Men i alla fall, hur som, det är kanske det som krävs för att folk ska kunna ha den paranormala känslan att det ska finnas där. Mm. Men jag tycker det är som huset i sig. Det är ju skräckinjagande om man tänker vad som har hänt där inne. När personer leviterar och flyger. Mm. Det är ju galet. Verkligen, och det är ju många som har upplevt paranormala fenomen och det var ju därför vi var där. Absolut. Och försökte verkligen ja, men, gå till botten med. Men kan vi lyckas dokumentera någonting som verkligen sticker ut? Men vi säger tack för den kommentaren och där hittar vi som sagt också en logisk förklaring. Om det var det du menade så är det just den här Annabelle-dockan som sitter i skåpet. Absolut, absolut. Mm. Ska vi ta nästa kommentar? Vi tar nästa. Då kan jag läsa den. Det är från Mr. Membesa. Alltså från 47:55, jag ser tydlig mörk skepnad lämna rummet, i rummet intill. Den går långsamt åt vänster, vilket är intressant när hon säger att han smyger omkring i andra rummet. Detta sker bortanför träsoffan i hörnet. Okej. Okay. Ja, men vi tar väl och kollar på det klippet ska vi se. Och då ska vi se bara var vi är någonstans nu då. Vi är fortfarande i biblioteket. Vi är i biblioteket på första våningen. Jag tror det är Vilma som säger, eller om det är Johanna, jag tror det är Vilma som säger att det är något som smyger här borta. Mm. Då ska vi ha i åtanke att Victor står här. Han har en lampa på sin kamera. Det här är från övervakningskameran. Vi har en PMB som ligger här som ska reagera ifall någon bokar någonting. Mm. Men det är här borta vi ska fokusera. Så vi spelar upp, ska vi se. Nu vrider ju Victor på sin kamera här. Där åkte det något form av lite vitt. Ja. Vi ska kalla det för Orbel ljusarmé som åkte förbi där. Så titta nu, vrider Victor tillbaka och då får du den här effekten av att det blir mörkare av det. Mm. Vi kan väl säga bara så att man förstår vad som händer här. Du var inne på det Niklas. Mm. Vi har ju ett IR-ljus som filmar från övervaket i den här vinkeln. Victor står framför den och har ju, om man tittar i nacken på honom så är det väldigt ljust. Ja. Det är IR-ljuset som träffar honom helt enkelt. Vilket gör att han kastar en skugga när han vrider sig som vi ser där. Och när han vrider sig så ser det ut som att det rör sig där borta. Precis, här ser ni rörelsen nu. Ja, när han vrider så vrider skuggan där ute också. Mm. Och det här är ganska vanlig företeelse. Många pratar just om det när man ser, framförallt när man har ett IR-ljus och att det står någon framför. Ja. Att man hamnar i skottlinjen lite grann för att kunna skapa skuggor. Precis. Ingenting paranormalt i det här heller. Inte just nu, men Nej. Det är som du säger. Vi ser ju sakta nu så ser vi det här ljusfenomenet kommer in i bild här. Och smyger förbi där ute. Ska vi se här. Jag ser att det går åt fel håll bara. Så. Och Victor står ju still där. Jag spolar lite sakta här. Men snart kommer det ljusfenomenet som du sa. Där ser du det. Och det här är lite svårt att säga. Det är ett långt avstånd. Vi ser att den kommer bakom listen där. Mm. Och vi har full sommar här. Det kan lika gärna vara en insekt som åker där just nu. Mm.
Och den kan bli det nattfjärilar, allt möjligt kan vara, för det ser nästan ut som det. Jag tycker också det. Ja. I linjen den åker, väldigt tydlig linje rakt ner, den åker inte upp och ner och byter riktning och stannar till, utan den åker i samma rörelse egentligen ner mot och in mot köket. Ja. Men jag älskar att ni ser sånt där, att ni ser den här skuggan. Som man ser när Victor rider på sig så blir det ett helt annat ljus där ute. Man ser, det ser ut som en skugga, ser du där? Ja. Och det är när Victor träffar de här två dörrarna, för det är ju öppning åt båda hållen. Precis. Och det är inte konstigt här. Exakt det du sa, Niklas, för vi har ju faktiskt, det ser ut som att det är en vägg. Den andra dörren som inte syns nästan, den är ju bakom den andra dörren, men det är två öppningar in där. Precis, och vi har ställt dörrarna så här också, för de sa att de här dörrarna håller på att slå mot varandra, de öppnas och stängs. Så vi har här, och ni ser här nere, så ser ni stenar. Mm. Och det har de annars som de sätter så dörrarna ska hålla sig. Vi har ju plockat bort dem och ställt dörrarna så de är helt fria, de kan röra sig hur de vill just nu. Men vi har flyttat på det, och bakom här så ser ni att en dörr till med hasp. Då är det en ingång till det där rummet, och sen har vi då en till ingång här. Sen har vi faktiskt en till ingång här, så det är tre ingångar just till det här biblioteket. Det som var i biblioteket, får man säga, vi la ju ganska mycket fokus där. Det var ju dels de här böckerna som, i alla fall speciellt en bok, den här blåa boken som kastas ur de här hyllorna. Mm. Men sen hade vi de här dörrarna som öppnas och stängs av sig själv. Yep. Och där fick vi ju tips att ta bort stenarna och låta dem vara i det här, för de både stängs och öppnas. Mm. Nu fick vi ju inte det, tyvärr den här gången. Däremot så hör ju, jag tror det är du, Niklas, men du hör ju någon form av hasp eller någonting som, det låter som att någon försöker haspa en dörr. Precis, jag är själv på övervåningen. Nu kommer jag inte ihåg att det här var utredningen, om det var live. Mm. Ja. Så ni får gärna kommentera om det var från liven eller om det var från utredningen. Har ni sett liven så finns det på laxon.se. Men där ligger jag på övervåningen helt själv. Och jag hör en hasp. Som att någon lyfter på en hasp. Och då skriker jag rakt ut. Vänta, är det någon av er som är ute och går? Nej, ingen var det. Då ligger tyst igen. Och så hör jag den här haspen en gång till. Mm. Och då börjar jag titta runt lite grann. Men jag hör tydligt. För det är såna här gamla haspar du lyfter. Och så åker de ner så här. Alltså en järnpinne som hamnar i en uggla, om man säger så. Så den får ner så. Och det var det ljudet du hörde, som den följde klart tydligt. Ja, det var spännande. Mm. Vi har väl en till kommentar. Ska vi titta på nästa? Kan jag ta den? Mm. Ida Evald med två H där. Oj. Tack för den kommentaren. Ja. Och då är det från 4809, så ser man att där ute till vänster vid den dörren så är det ljus, och sen blir det mörkt. Det är som att någon ställer sig där. Och tittar vi på tidskoderna här nu så är det inte långt ifrån. Nej, mycket det, 40. Ja, så det är, jag tror det är samma vinkel, jag tror det är samma klipp. Okej. Okay. Så vi kan ju titta på den en gång till där. Jag är nästan helt hundra på, du ser ju här, vi är ju i samma vinkel. Ja, det är vi. Och vi har då här, och det är kommentaren. Om vi får fram kommentaren en gång till här, ska vi se. 4809, den är ute till vänster vid dörren. Mm. Ute till vänster, och det blir ju ute till vänster ju här. Ja. Så den här personen också uppmärksammat det där. Så om vi tar bort kommentaren här, ska vi se. Ska vi spela upp det här lite igen. Och då tittar vi. 48. Och så har vi här. Fortfarande bridning av Victor. Samma sak där ute. Och där ute har vi. Ja. Skuggan som kommer in. Du ser här. Här kommer det väldigt mycket. Victor som står och vrider sig med sitt ljus. Ja, och då, nu har han ju riktat mot böckerna som ni ser. Ja, och då är det mörkt där ute. Ja. Och så nu kommer han tillbaka ut i hallen igen. Och då ljusar det till och det ser ut. Och det blir ett jävla skuggspel, tyvärr. Mm, det blir det. Det är, och jag är jätteglad att ni uppmärksammar det här. Och det är därför vi också lyfter den här frågan. För att ni gör ett jättebra jobb. Och jag tänker så här också. När ni gör det här, kanske ni ser det just då i realtid och skriver. Men vänta, är det inte skugga där? Mm. Sen kanske ni spolar tillbaka och säger. Ah, okej, det var det. Men kommentaren är fortfarande kvar. Mm. Men jag tänker vi lyfter det här. Verkligen. Jag tror det är ganska bra. För att det är som vi brukar säga. Allt är inte paranormalt. Nej. Man får titta på det ur många logiska perspektiv innan man kan säga att men hade det varit en riktig skugga som går där, ja men herregud, vad är det? Nu har vi fångat något speciellt. Mm. Och då hade vi nog sett det och sagt till att det är något speciellt som rör sig där ute. Mm. Men vi älskar sagt att ni kommenterar och att ni hittar kanske saker, för att det här konceptet, det här nya konceptet, LaxTon tillbaka, det kommer fortsätta. Jajamän. Det kommer mer klipp, och där finns det faktiskt saker som vi missade när vi tittade igenom och analyserade. För det är ju väldigt många kameravinklar, många timmar att sitta med det här. Mm. Så ibland så råkar man ju blinka till, och då kanske man missar just en liten detalj som ni uppmärksammar. Ja, men ska man också tänka så här, när man sitter och klipper det som man gör, då fokuserar verkligen på just den händelse som händer just där. Men ni är ju experter. Ni ser, och ni har hittat grejer som vi kommer ta upp i kommande program. Och jag är superglad för att ni sitter och gör det här. För det hjälper mig, det hjälper oss i det här hela.
Och vi har sett saker som vi bara, hur kunde vi missa det här? Ja. Men till ditt försvar oftast, och Viktor som sitter med det här, det är att ni är två stycken. Ja. Ni är ju tusentals som tittar på de här klippen och ser alla i alla olika varianter och kan spola tillbaka och titta på ett helt annat, på en helt annan händelse som händer parallellt med en riktigt spännande händelse. Så att fortsätt kommentera och jättekul som sagt att få läsa upp kommentarerna och titta på de här igen. Precis, och ju mer ni kommenterar, större chansen är med i det här programmet också att vi tar era kommentarer och så läser vi upp den och så tittar vi på den tillsammans. Mm. Spännande, och som sagt, Conjuring-huset kom ju med en liten bitter eftersmak, självklart. Ja. Vi var väldigt styrda och vi var tvungna att förhålla oss till ett visst sätt att utreda. Ja. Vilket är frustrerande, man vill ju utreda allt och gå över allt och göra allting. Men som alltid, vi respekterar ju ställena, man ska följa de reglerna som är uppsatta självklart. Ja. Kul att få vara där, kul att åka till USA och besöka det huset. Man vill inte ha det ogjort. Nej, herregud nej. Nu har vi ju varit där. Men det är så här, det är ofantligt mycket, vad ska man säga, hemsökta platser som finns runt om i världen. Och jag är superglad att det finns så många här i Sverige. Mm. Och vi får se vad vi stöter på nästa, när vi åker iväg och gör en utredning. Verkligen. Ja. Ja, hörni, gillar ni den här videon, glöm som sagt inte att tumma upp, prenumerera och kommentera. Så ses vi väl nästa gång i det här konceptet LaxTon tillbaka. Jajamän. Tack för nu. Hej då. Hej då.